Mina herrar, jag kan meddela att bygget av den transkontinentala linjen från Sacramento österut har tillfallit oss! Union Pacific har fått uppdraget att bygga linjen från Omaha västerut, verkar det som här. Det är skamlöst! Ja. Som att vinet de fick var gratis! Ja, det här är skamlöst! Goda nyheter! Vårt bolag har fått uppdraget att bygga den transkontinentala linjen västerut. Bra. Central Pacific har tilldelat sträckan Sacramento och österut. Var det därför vi dränkte dem i tunnor av vin? Det är inte mitt fel. Nej, direktör. Och inte kan ni göra något. Men det kan jag. Och jag kan se till att Central Pacific inte kommer långt alls. Då var vi i Sacramento. Och nu gäller det att se till att hitta Evelyn. Titta där. Där ligger Evelyn. Det gamla vraket. Lyspudel! Dagmask! Vad kallar du min båt? Lugn, kapten. Lugn. Vi skulle bara hämta Central Pacifics krutlådor. Gör upp med Ljungman! Wow! Dagmask! Tjena, bönan! Förolämpa min båt! Fördömda landkrabbor! Vem är kapten på den gamla skorven där? Jo, Evelyn! Vi ska hämta Central Pacifics sprängmedel. Nej! Från Central Pacific och ska hämta krutet! Vilka är de andra? Stanna! Stopp! Stanna! Steven! Med mig hela stoppanen! Vänta bara! Lätt ankar! Full fart framåt! Fördömda skeppsrotor! Wow! Skeppsrotor! Tjena bönan! Varför är det röster? Det där vraket hinner aldrig fattas. Utan sprängmedel får Central Pacific aldrig sin tunnel nära. De tar in på oss! De sprattar! Landkrabbarna får sig läxa! Se! De har satt eld på båten! Ni vill att jag ska beskydda Kontinentexpressens arbete mot vem då? Största hotet kommer från sabotörer anlitade av Union Pacific. Kom och se. De är ute efter krutet som behövs för att spränga tunneln. Här slutade en av transporterna. Sist sprängde de en krutlast i luften. Kapten Buffelröd känner till affären. Den här gången fraktar han lasten på tåg med sin maskinist. Jag är sjöman, inte konduktör. Jag har avskydd explosion. Stäng ner den! Där har vi vår last! Vad är det här? Jag trodde vi transporterade krut! Det är inte krut, det är nitroglycerin. Nitroglycerin? Guld! Det är säkert guld i kistan! Lucky Luke! Lucky Luke vaktar guldet! Nitroglycerin? Den vätskan exploderar ju hur lätt som helst. Ja, ni måste vara oerhört försiktig. Lycka till, Lucky Luke! Lätt anker! Ta hand om Jolly Jumper och var rädd om honom! Farväl! Och vem tar hand om dig, cowboy? Lossa för tidningarna! Hej Tristan! Snart är vi igång med affärerna! Sätt fart! Vi måste hinna före dem till nästa station!
Översten blir inte glad. De gjorde inte ens motstånd. Följ efter tåget. Jag vill veta vart guldet är på väg. Jag sa utan mig. En station. Där går vi land. Nej, vi stannar här. Vi måste varna stinsen att en farlig last ska passera. Gå ni, jag bevakar tåget. Var är olovan? Upp med händerna, kapten. Tjena, pennan. Lägg ner på rälsen nu, fort. Ingen rast, ingen ro. Vi ska snart få vila när nästa tåg kommer. Det borde de vara framme, jag far. Daltons, fattades bara det. Nu gäller det att vara snabb. Måtte rälsen vara fri. I den här farten kan jag aldrig bromsa. En fridfull liten station. Jösses, jag kommer att köra över dem. Tillbaka till stationen. Jag får inte överge kapten. Daltons nu igen. Aj, aj. Bör nog ta skydd någon annanstans. Hallå, guld är vårt. Nu kommer den inte undan, Lucky Luke. Om bara Jolly Jumper vore här. Var är Lucky Luke? Man kan inte ha hunnit långt. Lucky Luke lider oss ur händerna. Nej. Först av allt måste vi befria kapten. Jag kör. Vi har guldet. Vi gör upp med Lucky Luke senare. Vi lyckades smita. Var är lasten? Titta. Bröderna Dalton sticker med nitron. Kablar tåget. Planen gick i stöpet. Vänta bara. Vi ska lyckas. Kom igen. Kör de förbi nästa station i den hastigheten lär det blixtra. Jag försöker att genskjuta dem och varna folk. Okej, vi följer med. Tjena, bönan. Så där. Tåget är bakom oss. Wow. Bron har störtat och tåget kommer. Och det här kallar de en fridfull station. Jag orkar inte. Förflytta mig till en lugnare station. Bromsa, William. Bulten är på plats igen. Okej, Joe. Lucky Luke. Lucky Luke ännu en gång. Det här överlever jag aldrig. Och därför tillåter jag mig att redan nu ta mat på er. Och jag kräver att genast bli omplacerad till ett lugnare hörn. Fort! Upp på tåget före landstrykarna. Vi är gärde före förlyftning. Fortsätt den här vägen. Tåget sticker med guldet. Idioterna fattar att jag redan är med. Jag vill förflyttas till en lugnare plats. Ja, men det kan jag ordna. Han beskjuter oss. Hosta det. Jag klarar aldrig. Vad tog han kan jag med? Lasten ligger nu på botten av ravinen nu. Ja, i skilda delar. Vi sticker inte och kollar. Mm.
miss igen. Vi struntar i det. Jag har en annan plan. Kom. Tjena, bönan! Oh, Dogga! Tjena, bönan! Och öl till ett par törstiga sjömän. Är det kapten Buffelröd? Mm. Evelyn är ett gammalt vrak. Hela på det igen, men den här gången håll på lite längre, va? Evelyn är ett gammalt vrak. Men var är tåget? Tåget? Jag delar ut några örfilar och någon stjäl mitt tåg. Skeppsråttor stjäl ett helt tåg fullt med nitroglycerin. Självklart. Men från Kontinentexpressen. Varför förolämpade kräken min båt? Varför gjorde ni det? Jag fick betalt. Hallå, det är en skenmanöver för att ta tåget. De tog inte tåget. Om inte, vem kör då? Ingen! De satte igång tåg och sen hoppar de av det. Fort! Larma alla stationer. Ett skenande tåg lastat med nitroglycerin är på väg. Alarm! Ett skenande tåg närmar sig. Rädda sig den som kan. Låja han. Och nu kommer de in på ett stickspår. Vi är på fel spår. Här kan inga tåg passera. Men vart tog du då vägen? Det gamla spåret som tar en omväg. Kom igen! Ja, det var vänligt av styrelsen att förflytta med den här nedlagda stationen. Du vill följa det gamla spåret? Ja, jag litar på dina instinkter. Upp i sadeln, kapten. Nu börjar jakten. På den där? Håll snatterna och hoppa upp. Jag ska visa dig. Skynda på nu. Det är bråttom. Lätt ankar! Tåget med nitroglycerin. Klara mig ur knipan. Styrde in det på stickspåret. Undvik en olycka. Äntligen lugn och ro. Inga tåg, inga banditer. Tåget och nitroglycerin. Åh, det är inte sant. Det är inte sant. Stanna, eller jag skjuter. Åh, banditerna. Stånd. Det stannar. Ingen här. Guldet är kvar, Joe. Fort, lösa av det. Vi gräver ner innan de kommer. Vi tar lastare på hästarna. Bäck är ju tom. Nej, vänta. Jag har en bättre idé. Vi lastar allting där. På likvagnen? Ja. Vi gömmer guldet i kistan och för båda till en plats där vi kan gräva ner det. Du är ett geni, Joe. Du är ett geni, Joe. Du är genial, Joe. Och ingen kommer att stoppa oss för att kolla upp innehållet, okej? Okay? Allt stopp. Ett uppdrag för er. En begravning. En släkting till er? Nej, men en dyrbar vän. Min transport är ledig. Passar bra, vi tänkte också åka med. Vad är ni? Kom ner därifrån. Hit med fracken och hatten. Om du inte vill ha hål i dem. Vad för det? Ja. Sätt fart, vi måste dra härifrån. Lass dem byta till kistan. Vi får inte upp kistan, Joe. Yes, jag sänder hänglåset med yxan. Tänker han hugga i nitroglycerinet? Vilken lok igen! Yes.
avgår. Ja, jag avgår. Stopp! Ta fast om framåt! Central Pacifics VD har skickat ett telegram. Vore bättre om man skickar pengar. Om tunneln inte är klar nästa vecka, då får vi våra pengar. Utan nitron kan de inte gräva sin tunnel. Och då tänkte jag att... Alarm! Alarm! Ett tåg för sprängmedel närmar sig! Förbysarna har lyckats igen. Nu gör vi upp en gång för alla, skifen. Men det är ju inte förbysarna. Det är Daltons. Där flyger vår sista chans in kon. Inte än. Monster passar inte sjömän. Stena bönan! Det där ser lugnare ut. Om jag ändå var i fängelse, då hade jag fått äta nu. Hallå, där borta! Kan ni ta med oss? Kan ni ta med oss? Jo, visst, det går. Sätt fart, William! De är ute efter vår skatt! Sätt fart, så jag inte bromsa i det jobbet! Men inga räls! Håll dem nu då! Håll dem! Nu sitter vi i råttfällan! Bravo! Det lyckades! Nitroglycerinet kom fram, trots allt. Men tunneln är inte klar än! Nu hörrar vi för våra hjältar! Hipp, hipp, hipp! Hurra! Hipp, hipp, hipp! Hurra! Hipp, hipp, hipp! Hurra! Bravo, maskinist! Bravo, kapten! Bravo, Lucky Luke, vi väntade på er! Vad kallade du mig? Lucky Luke? Ni är väl Lucky Luke? Vi har en sista chans kvar. Säg om det där! Säg om det! Lugna dig, jag! Du lugna dig! Akkars herr Luke, du har tagit på hans nerver. Festen är inte slut, jubelgjuter. Fyrverkerifinalen är kvar. Se upp! Tåget skedar! Titta! Tåget sticker iväg med vårt guld! För sent! För sent! Sabotage! Vilken katastrof! Tunnelbygget har misslyckats igen! Jag är Lucky Luke. Männen från Kontinentexpressen lyckades med sin kupp. Lucky Luke? Men vilka är de där då? Bröderna Dalton. Var är guldet, cowboy? Var är vår glimrande framtid? Det är inte guld. Det är nitroglycerin. Ta ur fingrarna i öronen. Explosionen är över. Halt! Kapten av er mina döma så har vårt uppdrag misslyckats. Det var det. Tunnelbygget är stoppat. Jag får min belöning. Var kommer boskapen ifrån? Jippi! Äntligen en genväg! Hurra! Nu slipper jag omvägen.
Vilken tur att tåget exploderar på rätt plats! Ser man på min likvagn hel och hållen, det behöver jag nu. Nu, min ny kostym! Hallå, ge hit! Gärna, de här kläderna går inte att äta. Äta? Hatten smakar formalin ju. Formalin? Men var är alla offer? Det finns inga. Allt slutar lyckligt trots allt. Men jag har några kunder till dig. De ska till fängelset. Vid alla skifotamonster! Sjökrabbor! Där! Idag blir det fullt på kärran. Det går för långt. Mitt fackförbund förbjuder mig att köra mer än en passagerare åt gången. Inte prata, kompis! Vänta på mig! Jag vill hinna fram till middagen! Allt går framåt! Snart korsar järnvägen prärien! Och där borta, vid det lilla huset, byggs den första stationen. Äntligen kan isoleringen brytas! Sprid den goda nyheten! Jag lovar. Vilken tur ni har. Tågen kommer att passera här. Undrar om jag inte har sett er ansikte förut. Åh!